Sakta men säkert blir det nått i alla fall. Okej, okay, nu 48 och där hade vi slut på sand. Sand, sand, sand. I och för sig, jag måste göra min mat till att börja med. Kom igen, jag står och väntar tills den är färdig. Nej det är jag inte för jag, jag tänker hoppa runt så länge. Hoppa runt, hoppa runt. Du, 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 du. Jag vet inte, solen kanske inte var på väg ner, kanske var på väg upp när jag längtar efter. Jepp, det var exakt den den var. Inte för att jag såg solen, men jag såg hur ljust det var direkt. Sådär, nu har vi grillad kyckling också. Sand. Nu ska vi nog... Käka på, käka på. <laughs> Kom igen, han bara slog upp dörren istället. Kom igen dörr, bort! Ja, ah, det var inte heller tillräckligt, fan jag vill ha mer mat. Har ah, inget i de här ah. -de -be -de -be ja. Ja, det vill jag verkligen göra. Kom igen! Ehm, uh, vi har, jävlar här hade vi guld i alla fall. Men guld är värdelös, säger alla. Det är för mjukt! Det är för mjukt med guld! Ehm, uh, kan lägga in kol, eller vad släng in iron med. Här har min spade med, det visste inte jag. Sparning kan också gå in där. Hey, här kan vi lägga in. Lilla sparning. Det är typ allt. Vi bara slängt in allt här verkligen. Ja, eh. ah, vi borde i vi borde kunna bygga lite med det här glaset. Kom igen! Ja! Det är för trång dörr, jag behöver för fet. Äter för mycket grillad kyckling tydligen. Upp för stegen. Och nu är det dags för drickpaus innan vi fortsätter med bygget. Okej. Okay. Uki. Hopp. Ja, det är hoppet. Parkour, ja. Hardcore parkour. Så, snabbt effektivt. Man kan inte bygga så snabbt där uppe för jag kommer nog garanterat dö nu om jag ramlar ner. Det gäller att vara på den säkra sidan. Och kon står kvar där ändå en dag. Nu är det typ 12 dagar i sträck. Och där ramlar vi ner. Perfekt. Inte där vill jag. Upp och ner, ner och upp. Nu sjunger vi igen. Nu är det dags för sång. Sa så ett sång. Förr eller senare så blir det det. Superspeed Det här är jag på, på raketbygge liksom, så snabbt går det Jag vet, jag är proffs Så Sådär, nu börjar jag i alla fall komma upp lite höjd i alla fall Och så har vi slut på glas, nu men det... ass yes, fan Jag skulle verkligen ha förberett glas, jag gjorde det inte det därför Jag som alltid brukar säga det, det är bra att förbereda, och sen glömmer jag själv bort det, det är inte så smart då liksom om vi hade inget med, nej. Då får vi gå ner och hämta henne med mer. Ett jävla springande, va. Då bränner vi bort den här kycklingen vi och det är ju... både, kom igen gubben, gå ner. Nej, nu vill det tydligen... Varför vill det sväva för? Shit, Jag håller vi på det. dö. Men det är lugnt. Kom igen, hur går det med det här nu då? 18, 19, Det här går alldeles för segt, herregud. För segt. Jag måste kolla, vi har vi kistorna? Har vi verkligen inget glas över någonstans? Har jag missat det? Har vi 15 här va fan? De här var tomma vad jag kommer ihåg. Japp. Jag skulle haft två ugnar, vi borde ha en till. Men det... är lite väl sent nu. Vi har ändå väntat så mycket. Och här hade vi absolut inget glas. Nej, jag tänker fan göra en till ugn. Det tänker jag absolut göra. Så där, ställer vi det där med. Du, vi behöver kol. Man ska egentligen ha, ha såhär 14 ugnar och bara låta allting stå. Eh, nej, vi gör fan en till ugn då. Ännu mer ugnar! Det kan aldrig bli för mycket av ugnar, kom ihåg det. Det är regel nummer 3 i Minecraft. Och nu kan det aldrig bli för lite av sand, vad fan Åh, oh, vi behöver mer sand. vi gör, vi gör dem, det lilla vi har. Sådär, kan vi nog ta från den här också. Vi har sju extra. Shit, nu börjar inventoriumen bli lite CP här känner jag. Så, nu går vi och fortsätter. Så länge vi kan. Sätter en fackla där för att jag vill. Nu vi har ju den grottan med ner där, det har jag glömt bort. Där har vi nog en hel del att utforska på. Alltså jag kommer ihåg att vi inte så mycket bra där, vi hittade lite guld... och lite diamant vad jag kommer ihåg, men inte mycket mer än det. Lite kol såklart, hittar man överallt men... Inte någon iron alls där vad jag kommer ihåg, det är några block. Sådär. Vart fan tog stenvägen? Sten. Var är du Sten? Jag är här. Så det är. It's all good in the neighborhood just nu. Du, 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 du. Sjunga i en... Jag vet inte riktigt vad det ska vara en. så var min påhittade Utters egna låt kommer nu i radio 103,18. Och då har vi äntligen slut på block snart igen, yay! No more glass for you, bitch Jag skulle ha byggt det i sten, fast det hade blivit alldeles för enkelt, för det har jag så jävla mycket av Det blir liksom ingen utmaning Istället får man se när jag hoppar upp och ner hela tiden och gör glas, vilket är jättekul, eller hur? Och nu kommer vi säkert ramla ner och dö Eller inte, yeah Kom igen, kom igen, ugnar, säkert när jag jobbar hårt nu det kändes som att jag jobbar i en gruva eller nånting, bara kom igen låt ugnarna gå! Ja, fyra, det är i alla fall bättre än ingenting. Elva, jag tror ingenting också, tolv, yay! Finns det inget sätt att sprida upp det på så att det går snabbare? Det känns som att man tar en jävla bra tid. Sova verkar ju inte hjälpa för det verkar inte göra någonting då som sagt. Så om det är nån som vet så skriv i kommentarerna. Vad är jag här nere? Här nere förresten, jag har ju massa skit här nere, då har jag inte lagt någon. Något glas här. Det är lite som, så... jag är lite av varje just nu, jag har märkt. Jag springer upp och ner och runt överallt, men... Jag vet inte, jag har inte direkt planerat vad jag ska göra idag, direkt. Förutom att bygga glastorn och sen vart det lite mer grejer efter det. Nej, här har jag inte gjort någonting. Här har jag bara satt och grävt. Finns det inga här någonstans? Kom igen! Jag kommer inte ihåg! Nej, det är bara skräp. ja Bara skräp. Vi ska försöka för sig fortsätta gräva där, men det... Vill jag inte göra just nu. Det är nog med gräva. Det är nog med mina. Det har vi gjort så mycket av, tänker jag. Så nu går vi upp igen. Hämtar ännu mer glas och fortsätter med bygget. Yay! Sådär. Så jag vet inte riktigt hur högt vi ska bygga tornet heller. Jag tror det där med att himlen var lite väl överdrivet, så jag vet inte riktigt. Det får man nog ändra. Dags att ändra planer. Ehh, uh, juste den där ugnen var ju död. Behöver mer sand. Nidmål sand ja. Yeah. Det är det jag minns alltid när jag ska liksom hämta sten eller sand eller vad det nu än kan vara. Då, då tar jag alltid såhär bara ah oh, men det här, 148 räcker väl liksom. Det låter jättemycket men det räcker ingenting. Så... fan, nu måste jag göra det här igen. Vad roligt! Upp, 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 upp! Ja, kom igen, hoppa gubbe Hardcore parkour igen eh, Väldigt hoppande, väldigt hoppa och tänka tycker jag Så, det här får nästan räcka med höjd tycker jag För det börjar gå så jävla mycket glas tycker jag eh, Blir det här tillräckligt högt? Ja men det här känns bra ändå. det här är överdrivet högt Så, så det.. Så det blir nog bra Skulle inte bara sätta igen där Sen får vi lösa liksom trapp i emojiset sen. Så det här är superspeed igen. Kolla snabbt jag bygger. Jag vill verkligen inte ramla ner och dö, det är det. Jag är typ orolig över det hela tiden, jag bara inte ramla ner nu, ta det lugnt. Undrar hur oroliga de var, de som byggde typ så såhär Eiffeltornet eller någonting. De bara okej, okay, ta det lugnt grabbar. Är du säker på att den här selen funkar? Ja vi, jag fixar den nyss. <tryk> Typ ramlar ner. där eh, Sådär. där vi hade ju mer sand där. Hur fan kan jag ha missat det hela tiden? Hur fan kan jag ha missat sanden? Jag hänger inte med alls idag! Fett onödigt. ja men det spelar en stor, jättestor roll, där. det tar fortfarande evigheter. Men vi borde börja bygga igen det där tak taket nu. fan asså. Alltså. Utsköterska hela tiden. Börja igen taket nu och sen Sen är vi typ färdiga, sen ska vi fixa typ steg eller trappa eller något liknande Nåt liknande va? Så länge vi är i sandäng Ja, det håller på det där, okej okay. Ukiruki Ukiruki steg, steg på väggen där Finns du i lådan bredvid mig? Yes, det gör du Sådär, sådär. Kommer bli riktigt nice price va. Det är coolt ändå med sig med glastorn tycker jag. Spränger roll på man man kan alltid se igenom liksom. Det är inte det bästa om man ska ha det här som typ omklädningsrum eller någonting, för det är inte bra. Bara ah, ha, ha, hand liksom. Jag byter om här, ta det lugnt. Så det, det blir inte det bästa men liksom. Så man får ju se till att man har ordentligt med kläder på när man står här uppe liksom Annars är det någon, någon zombie eller någon ko eller någon gris som står och tittar på en, det är inget kul Det är väldigt pinsamt liksom Yay, vi har byggt igen det! Tjej, vi måste, just måste vi ha öppning för.. Tjej, vi, kan ha, vi kan ju ha öppningen här kan vi ha Jag vet inte om de här stegarna kommer räcka heller och visst, vi kan ju inte sätta steg där kom på eller? I och för sig, det kan vi lösa väldigt snabbt ändå. Sätter bara... Här. Ja, det var inte det jag ville sätta men... Kom igen, kom igen, kom igen. Ja! Fan, bort med dig! Bort med dig! Där har vi Iron. Vik hädan Kom igen. Så. Dubbelsteg? Ska vi ha dubbelsteg? Det känns inte lite onödigt? jag vill ha dubbelsteg nu egentligen. Det kommer ändå räcka uppåt. Yay! Måste vi fixa upp det här också? Nu är det här typ bara en snabb lösning, vi får ju göra det här bättre sen på något sätt. Sådär. Vi behöver mer stegar. Hade jag mer stegar ens? Kan jag hoppa ner här utan att dö? Jag vill inte ta den här risken, yeah! Så, jag tror vi ska ha lite mer stegar någonstans här. För att jag har verkligen inget mer träd, tror jag inte. Men jag kan göra typ en stegel eller något. Ja, vi hade det här. Fan nice. Perfekt! Nu är allting asbra. Sen ska vi bygga lite andra grejer där uppe sen också, kanske göra det lite finare på något sätt Eller ja, jag ska försöka. Jag kan inte garantera att det kommer bli finare, för att det är jag som bygger liksom Men... Eh, jag ska i alla fall göra någonting <laughs> Jag vet inte riktigt vad den Yeah! Proffsbygge! Det skulle vara kul om man kunde bygga så här i verkligheten, bara sätta samtidigt som som, man, man klättrar upp för stegen, bara ''Bygger stegen samtidigt, grabbar'' Bygger raketfart, jag är en professionell byggare Men ändå, det, det vart det ganska nice, nu kan man stå här uppe liksom Kanske ska, vi kanske ska ha staket eller Något lik, inte staket direkt, men vi kanske ska ha någonting runt Så att det känns lite mer säkert, det här känns ju väldigt... I vi kan ju hoppa ner i vattnet härifrån Inte vad att jag tänker göra det, för jag kommer säkert dö på den här svampen där Men... Eh, I att liksom, ifall man behöver fly snabbt Men sista lösningen, är liksom att Hoppar rakt ner. Men det blir nog bra. Det blir nog fan riktigt nice där Sen har jag ju i och för sig massa överflödigt glad. Där har vi en creeper också. Va fan Nej, det är en zombie. Vad gör du där? Han har typ dampat sönder vid vår, vår sjöstuga. Det är vårt förråd. Herregud. Låt det vara. Slå inte hål i väggen eller någonting. Det är fan en creeper. Ett äckel. Kom igen. Ja, ja, ja. Kul att han kommer på besök i alla fall.